Ja, jag vet inte mer, men jag är faktiskt väldigt besviken på 3D:n i den här filmen. Kan jag ju säga. Nej, men jag höll inte med. Nej. Det var ett litet skämt där, Marcus. Kul att du tyckte det var kul. Hej, vi är från Munväder, han och jag här i alla fall. Som ni vet, och det här är ju Niklas som ni känner igen från Tält och hans vänner. Och vi ska recensera den här filmen som heter 101-åringen som smet från notan och försvann. Tankar? Att han försvann in i en innehållslös film. Alltså, det säger du. Du har suttit och klurat på den här liksom hela tiden, att du ville öppna med det. Nej. Jag spontant smack smällde dit dem. Spontant. Alltså, det jag kände, det var direkt Verkligen. Att ja, en väldigt medioker upplevelse var den första filmen och det. Och den här fortsätter i samma spår, men tycker jag är betydligt värre. Det är ju samma, inte för att man kanske hade förväntat sig så mycket annat, men det var ju typ samma historia som den första, bara med lite andra grejer, en liten annan typ av humor, men fortfarande samma. Och det, jag tyckte det var ändå så väldigt, jag driftade ur med som sagt, med en humor som var lite överallt. Det kunde vara faktiskt en ganska kul grej och det, och idéer och koncept egentligen, men jag vet inte om de visste vad de ville med det. Och... Den har ju definitivt uppföljarsyndromet. Då. Men, och spoilers för övrigt kommer ju komma i den här recensionen. Men definitivt. Ja, den har uppföljarsyndromet. Det där med att man gör samma sak som man gjorde i sin den första filmen man gjorde. Och sen, man försöker kopiera helt enkelt. Ja, det som var... Copy-pasta det som... Ja, precis, det som funkade bäst. Mm. Men jag vet inte, jag tyckte det fanns en film i den här filmen som jag mycket hellre hade sett. Och det är mycket, men den här... Det kändes också, bara för att säga så här, första filmen hade ju de här mycket mer av de här flashbacks tillbaka till hans liv. Mm. Och det de kände som att de hade mer en poäng och också en humorpoäng. Den är lite mer... Den har ju en intrig, den här filmen. Ja, den... Ja, med lite enkelriktad intrig. Den förra hade ju inte det. Utan var mer om hans liv, eller hans livshistoria. En väldigt speciell 100-årings livshistoria, och det här är bara liksom om en sak som hände i hans liv som nu kommer tillbaka och har att göra med vad som händer idag då, när filmen utspelar sig. Och den börjar precis där, typ ett år antar jag då, efter att första filmen. Ja, det är ju hans 101-årsdag. Ja, precis. Han firar ju det i början av. Ja, och han är på Bali med sina vänner han rymde med. Förutom Mia Skäringer. Ja, som liksom så här... Hon sa någon blank nej till att komma tillbaka. Så sa hon, hur löser vi det här? Som vi adresserade inte överhuvudtaget. Nej, ja, fast de gjorde ju det på det mest osmidiga sättet ever. Expositionstal. Nej, gjorde de det? Precis i början där, du vet. Somnade jag ut direkt i början. Det var ju när de sa att du träffade den där tjejen, men hon gick ju och låg med en annan. Jag missade den helt och hållet. Sa de det dock? Hon sa väl typ att... Det gick ju ut på att hon hade gått till en annan man. Jaha. Det fattade inte jag. Jag fattade bara att hon typ lämnat honom och att därför blev han grundlurad eller vad det var. Ja, det var för att ni fokuserade för mycket på era popcorn. Kan det vara så att du kanske tolkar in lite för mycket i det? Det får ju... Ja, men du anklagar honom för att tänka in den här filmen och ge den lite mer och analysera den. Ja, men det är ändå Felix Herngren som skrivit bland annat. Och Hans.
Den är inte baserad på någon bok den här heller, utan den är ju... Den är ju... Men det är det som är det största problemet med det. Jag skulle säga att det är rätt uppfriskande. Ja, fast det har jag ju inte med dig. Ja, men de har, även om det, den fortfarande är tekniskt sett är så här baserad på förlaga. Jo, men... Så både med boken och filmen den är uppföljare till så... Så är det ju fortfarande en egen story de har skrivit för en gångs skull. Så, så vitt jag fattar, det finns ingen bok på det här. Nej. Nej, men det står ju... Jonas Jonasson, eller vad han heter, har ju inte skrivit någon uppföljare. Nej, men han hade skrivit själva screenplayet till den här. Han var i samma... Det var Måns Felix Hemgren, Hasse Ingemarsson, i samarbete med... Aha. Författarens namn som jag glömt. Jonas Jonasson. Exakt. Mm. Jag tror ja, precis. Nej, men det var nästan det jag tyckte var liksom det tråkiga med filmen. Att den första är bra. Okej, det skulle jag säga. Men ja, jag tror att jag har den på köpfilm. Nu får jag titta när jag kommer. Hur som. Så den är bra för att då vet de vad som ska göra. Då har liksom författaren Jonas då var med och sagt, antar jag, för så hade jag jobbat om jag hade författat, nej men det där kanske är lite fel riktning för alla, det där namnet okej, bla bla bla. Det har säkert gjort för, alltså fördelen som filmen har när de involverar originalförfattaren och det är ju att de har ju primära källan på de här karaktärerna och personen som fattar de här bäst och det. Jo. Men så, i den här tyckte jag bara att alltså det hade likväl kunnat vara extra material till den första. Det känns som att han kom ännu mer i bakgrunden i den här filmen än han var i den första. Det var inte så stort fokus på honom tyckte jag ändå. Ja, du menar Allan liksom, då? Ja, Allan, ja. Det var liksom de andra personerna och det. Och där var det ju också väldigt mycket ja, fram och tillbaka. Och... Nej, men alltså... Och det kändes också som de... Jag vet den här filmen som jag sa till, vi snackade lite om den när vi gick ut. Klass. Ja. Just med att den har ju, det här är ju en, den här typen och som sin föregångare bygger mycket på de här väldigt forcerade och väldigt ja, incidenter, roliga incidenter och det kommer mycket och sammanträffande och så, det är den grej och det, men jag tyckte nästan blev lite för mycket där med en del personer, jag förstår att de ska göra det, men det ska vara en hel krock av människor och det är det de ville och det är det de vill leda upp till, men för mig känns det bara som att de slängde in massa poänglöst och det som inte riktigt bidrog till någonting bara för att de hade tänkt ut en slutscen på ett visst sätt, kändes det som. Ja, och sen, ja, definitivt framförallt att samma skämt återanvändes ju liksom hela tiden att nu sitter de och pratar om andra och kollar vem som går i bakgrunden. Oj, vad kul. Alla de typerna av skämt är alltså jättekul. För att det hände så pass många gånger. Men alltså de kommer ju de här som har varit med och gjort filmen, bolagen, så de kommer ju få tillbaka sina pengar och säkerligen lite avkastning på det också. Folk kommer ju gå och se den. Det var ju lite halvfullt när vi nu såg den här på annan dag. Jo, jag kollade lite hur det var i andra städer. Och det var ju fullt. Men det som... Jag gillade ettan bättre på så sätt. Den kändes mer... Jag gillade mer att det var så att... Dels kan det ha varit att man inte riktigt fattade att... Okej, nu berättar han det här. Nu ska han minnas tillbaka. Den här var det som att... Man i princip kunde gissa. Okej, nu kommer han säga någonting i stil med det här. Vilket kortast det var. Att det tog så lång tid innan han förstod vem som var Popovs dotter. Eller vad Popov var nu hette. Spoiler igen, men det är redan förvarnat. Jo, men ni kan annars mejla om ni vill ha ett mejl på niklas.altsnummer. Nej, men alltså som du här sa... Hej! I första filmen tyckte jag i alla fall att det också var väldigt godtyckligt och väldigt löst med flashbacksen i förhållande till själva huvudsakliga intrigen. Vilket, jag menar, vilket är en grej de gjort för filmen, absolut. För att det måste ha ett flow, men första filmen hade dåligt flow, tycker jag. Och det har den också. Det har den verkligen. Det har den verkligen. Och den här är ju...
den här är ju en, men den här har de ändå skrivit själva och inte bara tagit från förlaga och skurit bort det mest nödvändiga. Och visst, som du sa också, att jobba nära författaren som skriver förlagan och har källan nära till hands på så sätt är väl bra, så när som på att det sällan författare vet överhuvudtaget hur man gör film. Vilket är varför författare till böcker som blir i filmer ofta klagar på att nej, de har missförstått min bok. Som Åsa Linderborg gjorde väldigt mycket med, vad heter den, mig äger ingen. Korrekt, men jag står bakom Åsa, det gör jag jämt. Precis. Ja, poängen i alla fall är att jag respekterar mycket mer att den här filmen är sin egen story, skriven direkt för film, där de bara använder de här karaktärerna. Det är rätt uppfriskande, liksom, att den första filmen på jättelänge känns det som är en svensk juldagskomedifilm. Så inte är baserad på en succébok eller inte är en egenskriven film som är en romantisk komedi i någon så här sommarmiljö, vilket det alltid är annars. Micke och Veronica. Till exempel. Ska vi prata om komedin i det här egentligen? Ja, det kan vi göra. Humorn, alltså, hur känner du, Niklas eller Henrik, alltså, med humorn? Fanns det? Nej. Jo. Nej, men alltså, vissa grejer, är klart. Det var kul, jag tyckte ju, apropå en sorts politisk läggning, så tyckte jag det var kul att apan hette Landen, det skrattade en del, alltså Tage Landen. För att han träffade honom i första filmen. Jo, men det var kul. Men det var många grejer som, alltså, jag tycker att karaktären Benny, jag tycker att, alltså, han kan jag respektera på så sätt att det är lite charmigt att han var så vd, och när de säger att du måste lära dig att säga nej, det kan vara jobbigt, men du måste lära dig det. Det tyckte jag var väldigt kul. Den karaktären är rätt rolig, men men emellanåt så är det verkligen, det, jag vet inte om det är manuset som lyser igenom eller skådespelarinsatsen. Så som jag känner, det blir lite där paj emellanåt, i alla fall med deras samspel nu. Hon, Miriam, vad heter hon, skådespel? Jag tror hon heter någonting i stil med Shania Nevarina. Ja, det var någonting i den som jag kommer inte ihåg. Just det. Och det blir, jag tror inte det är för de är dåliga skådespelare, men det, de ska vara lite roliga i att de är loja. Är det de försöker vara humor nu? Men det, ja, men det är ju humorn i hela filmen också. Att det roliga är, Robert Gustafsson har ju bara one-liners, alltså. Ja. Han säger ingenting annat än one-liners i den här filmen. Bara, nu ska det vara roligt, va? Ja, precis. Ja, men precis. Det är det enda dialogen han har. Och så har han den här Julius-karaktären som, jag minns inte att jag störde mig på den karaktären i första filmen, men i den här filmen, alltså, fy fan. Ja, men han ska ju vara den drivande som på något sätt, han framstår ju inte som på något sätt en blåa goms, det känns, han känns bara som djurig. Ja, eller jag tänkte det, han det finns, det är ju inget charmigt, tycker jag. Hade han inte Göteborgsdialekt, han kanske hittade inspiration från en Göteborgs kommunpolitiker eller någonting. Ja, men det, alltså Gidebuk, alltså, jag kan inte veta vad de gör. Nej, men jag vet inte, jag kommer inte ihåg första hundraåringen nu så noga hur dan han var i den. Det var ju typ ganska vimsig. Och jag kommer inte, det var länge sedan jag läste boken, men så jag kommer inte ihåg hur han var där. Men jag kommer ihåg bara att han enablar Allan så jäkla mycket. Ja, visst, det var ju det som var lite deras roliga grej, men i den här filmen är det ju, det känns mer, det känns väldigt ocharmigt på något sätt. Det känns att han som utnyttjar honom. Ja, du utnyttjar den här gamla, nästan senila gubben. Ja, men precis. Och han är gapig och liksom påstridig hela filmen. Och det, och visst, han är inte rolig. Liksom, karaktären är inte rolig när han tjatar och gapar och raljerar hela tiden. Bara, han ska driva handen fram och nu går vi hit, Allan! Och nu åker vi till Berlin. Men det, ja, men jag, alltså, jag vet inte, det är dubbelt filmen. Och ena sidan tycker jag att vissa saker är kul. Vissa saker är såklart jättedåliga då. Som sig bör. Som vad? Vilket av dem?
Ja, men säg någon. Ja, men, exempel. Det roliga är den här vd-karaktären. Alltså relationen han och hans fru där, det tycker jag är kul. Mm. Apan är också uppfriskande. Ja. Roligt ord då. Uppfriskande. Nej, men jag får förlåt. Alltså själva storyn, vi ska ta en folksoda, vad fan. Kunde inte varit lite mycket. Alltså, jag förstår det väldigt mycket. Men det, men jag ska erkänna att jag zonade ut flera gånger i filmen just för att jag kände att det var, den är inte lång, filmen, igen. Nej. Den är inte speciellt lång. Ja, men det, alltså jag kände bara liksom, vad fan, vad är poängen av nu? Nu känns det som att de stannar upp storyn bara för att de kände att de behövde. Det är så flera gånger i filmen som jag bara kände det, och jag bara totalt zonade ut, bara vad är det som händer nu? Bara, och jag, tyvärr, alltså jag kände det, ska inte filmen sluta snart, kände jag. Jag tror jag kände det två gånger i filmen, att nu får den fan med snart avslut, för jag höll på att bli förbannad efter den. Den är ju alltså väldigt långsam, är den. Och det är många, extremt många såna här hopp, eller skutt, där man bara, oj, vad hände här emellan, vad gör de nu? Mm. Och så vidare, och hur hamnade de här, mycket sånt. Och jag menar, det, fair enough, okej. Men det, jag tyckte aldrig i hundraåringen i alla fall, att där de också gjorde mycket sånt, att det ändå tog en ur filmen. Det gjorde det här, definitivt, när han flashbackar och ena stunden står han på Brezhnevs kontor i Moskva för att sedan hamna hos Nixon. Och det är inget däremellan, bara varför åkte han hit och ska, och, jo, då sa jag, ja, men då körde en liten men att han var dubbelagent. Ja, precis, körde det, men de kände, ja, men vi har redan löst det här problemet i dialogen, tyckte de väl förmodligen. Det kanske bör sägas mer än en gång i sådana fall. Men sen tyckte den här karaktären, igen så tyckte jag en sak som filmen, igen med uppföljare och det, där man förstår att man måste utveckla oftast karaktärerna och det, man ger någonting nytt. Jag tycker det. Och det är, alltså, det är inte bara för det, men så ska inte alla filmer vara. Jag tycker det, att för att uppföljare ska vara kännas fräsch och ny och intressant, så måste man ju ge någonting nytt till karaktären, och det känner jag inte att jag har lärt känna någon av de här bättre. Nej. Och då kommer de att försvara sig med, ja, men komedier behöver inte det. Jo, det behöver de. Ska man hålla i mer än en film, så behöver man karaktär. I en film ska det finnas en karaktärsutveckling. Framförallt om det ska bli roligt. Då måste man ju känna karaktären och varför de är roliga, liksom. Men det är ju inte så mycket där. Det är ju det här att det är väldigt slätstrukna, alltså. Det är extremt slätstrukna, att humorn från Robert Gustafssons sida är one-liners, och att han är gammal. Ja. och humorn från han, vad heter han, David, skådisen? Wiberg. Ja. Daniel. David. Nej. Jag vet faktiskt inte. Ja, Benny i filmen i alla fall. Ja, det är David. Humorn i han är att han är att han är en toffel. Mjäkig, tack. Mycket bättre ord om. Och humorn från, jag menar, den enda som bär sin karaktärs humor som kommer från karaktär, det är absolut, jag tycker det. Han är det bästa i den här, den roligaste i den här filmen, för just för att han är så, ja, världens lojaste polischef som ska jobba med så här hajar från CIA, och han sitter i deras konferensrum, men det är ju 10 minuter kvar på lunchrasten, jag kan inte göra någonting. Det bästa i filmen, då tror jag faktiskt jag skrattade, var när de sa, vi vill ha IP-adressen. Ja, den ska jag fixa. Nej. Jag cringeade där. Ja, alltså, det. Jag håller med om att den var riktigt. De tog för mycket fokus på den. Och det var först när den kom och jag fattade, okej, nej. Var det det som ni tyckte där? Ja. Så att de verkligen garvade när de skrev ner det. Kan du föreställa dig Måns och Felix? De satt och skrev den, bara, det här är jättekul. Ja, det var nog mer Måns skämt. Nej, men IP är ju också då, vad heter den? För idrottsplats. Ja, de vill ha IP-adressen. I filmen är det att CIA-agenterna som samarbetar med den här polischefen från Malmköping, där ålderdomshemmet där Allan Karlsson har bott och ligger
De vill ha reda på varifrån. Vad var det nu? Det var IP-adressen. Men det var Miriam och, det och Benny. Där de hade sökt efter, just det, precis. Mm. Och de ville ha tag på den IP-adressen. Och, där, och just och det, den grejen i övrigt fyller ju halva filmen. Den går ju jättelångsamt där en punkt. Ja. Det känns som att de verkligen inte tänkte ut den där ordentligt. Såhär, såhär, nej. Mm. I förhållande till resten av händelseförloppet och det så går det jättelångsamt där med CIA. Visst, det kanske är det som är poängen, att de verkligen har en bromskloss för de här CIA. Ja, det tror jag definitivt är det som är lite roligt för att han är så inkompetent. Det var som deras första möte när han slår fel på lagomet. Det var ju kul. Ja men det tror hon är lite för långt. Nej, men det är hela grejen där att han är oteknisk och är inte särskilt bra på liksom sitt jobb, och så ska han samarbeta med sådana som är undersöka. Ja, men precis, som ska undersöka liksom vad de tror är liksom en så här internationell spionskandal, terrorism och vad de nu tror att det är. De ska ta reda på det huvudsaken, och han går in och kan liksom inte slå av larmet ordentligt. Men att man sedan ska köpa att han är så pass oteknisk när han jobbar som polischef att han inte vet vad en IP-adress är, och således tar dem till liksom deras fotbollsplan IP Bruksvallen, då blir man lite... Ja. Det är liksom också hela filmen. Alltså, jag får säga det, om han hade varit lite mer finess med det skämtet, eller inte på det just bara Bruksvallen IP, om han hade gjort någonting kul, han missuppfattade det på ett annat sätt eller något. Ja, visst, poängen är väl att det är väldigt svårköpt, tycker jag. Ja. Det är många sådana här alla de här incidenterna som är så integrala i den här handlingen för att det ska driva intrigen framåt. Det är så svårköpt, menar jag. Och det var långsökt redan i första filmen. Men inte som det är här, alltså här är det verkligen att, här är det ju verkligen att jag letar efter Allan Karlsson, ja oj där är han, ungefär den grejen är det. Vad var det jag tänkte på något särskilt där i början av filmen, tror jag, när de... Jag kan i alla fall säga så länge, så har jag en annan sak som jag tänker på. Det är en teknisk detalj, men det är för att jag tittar på det. Cinematografin i den här filmen tycker jag är så himla mellanmjölk. Den är, alltså, grejerna, jag vet, det här är någonting som ingen av er bryr er om, men jag tycker bara att den är... Det bidrar till att, tycker jag, att filmen blir jättetråkig att titta på. När det inte händer någonting och den ser jättetråkig, då zonar jag bara totalt ut. Ja, definitivt. Alltså att det är mellanmjölk. Där hela filmen är ju mellanmjölk liksom. Så. Ja, men alltså det är generellt bara för det är liksom... Det är så himla, du vet, det är som tv. Det är tv-nivå, tycker jag, på... för att vara så här, och använda det som ett skällsord och det. Men det är verkligen det där, nu kör vi jätteenkelt. Och det gör det jätteointressant och det. Och visst, det kanske också igen är poängen att det ska vara så svenssonaktigt som möjligt och det. Men jag tycker det är bara också... Det är en sån här detalj. Jag tycker ändå det funkar, men jag tror det kan också vara så att de hade väldigt få intressanta platser att vara på i filmen, tror jag. Ja, men det, alltså jag köper inte det. Man kan fan, men det är inte så jäkla svårt att göra lite mer intressant, lite mer kontrast. För det var liksom, allting var väl belyst, inga skuggor eller någonting. Det var jätte... Nej, men jag tänker mer att det känns som fotografier gör det. Det var ju likadant i första filmen med. Ja, det vet bara jag. Att de var på fler liksom intressanta. De rörde sig mycket mer på fler intressanta platser. Jag kommer ihåg den där rälsen, och den var den hade i alla fall lite intressanta. Ja, det är en rolig setpiece. Absolut. De har inga roliga setpieces i den här filmen, tror jag, det största problemet, även om det är snyggt. Jag gillar liksom Brezhnevs kontor. Jag gillar Nixons bowlingbana. Han som spelade Nixon var för övrigt, tror jag, en av de bättre Nixon-imitatörerna jag sett på länge, som faktiskt var lik också. Det diggade jag. Hela den växlingen mellan de två när han ville dricka hansen. Nu vet inte vem den annan skulle spela. Den var ganska kul. Ja, precis. Can I have a swing? No, stop asking! Ja, precis. Det var lite småkul. Det var lite roligt. Har vi ens förklarat vad handlingen går ut på? Ja, men vi ska få ett recept på en folksoda.
Ja, det var en läsk alltså som han snott. Eller som Julius så, säger, en läskeblask. Läskeblask, mm. Som det heter i Kalle Ankas värld. Nej, men jag som ryssarna försökt ta fram under kalla kriget då. Mm. För att konkurrera med hur amerikansk kultur liksom charmar världen då. Så ryssarna försöker liksom göra egna jeans och göra egen rock'n'roll då. Det är lite av ett lojt skämt kan jag tycka att bygga hela handlingen på. Men det enda de lyckas med då i filmen är att kopiera eller göra en läsk som är 1000 gånger bättre än Coca-Cola då. Mm. Och Allan Karlsson hade med ett finger i det. Ja, men jag kan tycka det är lite kul den absurditeten att det stora det här salt för dragen och det att de hade byggt in det. Det är sådana där jag kan tycka är kul. Ja. Att de har dolt det här liksom, att det stora liksom, bakgrunden för avtalet var för att hindra det. Sån där, just den absurditeten kan jag gilla. Ja, jo, det var inte som att den var överdrivet väl genomförd det, men jag gillar den just bakgrundtanken med det. Det var det jag tänkte på när jag sa förut att det fanns en mycket mer intressant och roligare film i den här filmen. Och att om vi bara hade fått se hela den här historien med Allan Karlsson som dubbelagent under hela den här absurda historien och inget av den här den här irriterande intrigen. Men det var för att de ville upprepa förra filmen med att ha liksom, där liksom de hade kunnat göra en lika absurd film genom att fokusera på en ung Allan istället. Ja, precis. De borde definitivt ha gjort det, tycker jag. För det hade varit en helt annorlunda film och det. Då hade den också utvecklats. Där har vi det intressant. Om vi hade lärt oss mer om honom och vem han var. Precis. Och se en annorlunda Allan som inte är gammal gubbe och skämtet. Som bara one-liners som repliker. Det tyckte jag i alla fall. Jag hade mycket hellre sett en film om det. Jag menar, det är ju en outsynlig källa med tanke på hur mycket det finns i boken och dels hur mycket de tog bort från boken i första filmatiseringen, så finns det jättemycket de kan göra där. Och jag menar, ja. Vi har 2 minuter att summera. Har vi 2 minuter att summera? Ja. Jag säger att 101-åringen som smet från något och försvann är en ganska slätstruken och trist film. Och jag är vad bra. För jag gillade den första mer än vad jag gillade den här. Men de ligger ändå rätt likvärdigt. Mm. Bara att den här har uppföljarsyndrom helt enkelt. Så den gör det som funkade i första filmen igen. Och uppar det och så blir det fel bara för att de gör det istället för att göra något nytt. Mm. Det är den här i ett nötskal. Det är light buskis och det är Robert Gustafsson har bara one-liners och så vidare. Det blir inte intressant. Utan det blir slätstruket, tycker jag. Vad säger du, Niklas? 100-åringen är klart bättre än den här. Den här kommer jag inte se någon mer gång. Mm. Nej, det är vi inte. Jag kan bara slutligtvis säga det är lite igen, med tanke på att den förra filmen fick en del uppmärksamhet och det, så hade de ju en chans att göra någonting nytt och annorlunda i det. Istället så väl valde de att ta den enkla vägen. Känner jag. Jag kände att de har safeat på tok för mycket här. Det har de gjort. Sånt här, jag har inte sett ödligt mycket Måns och Felix. Men det känns som att de kan betydligt bättre än det här. Det kan de, men de är också det som, tack vare att båda är bra regissörer, så blir den här filmen i alla fall uthärdlig, kan jag tycka. De är tillräckligt bra på vad de gör för att det här luftslottet ska bli inte helt ointressant i alla fall. Och nu då när det är så kort. Vi är tvungna att avsluta här. Nu får du inte mer. Hej då! Hej då!